Laila Bagge kan tänka sig att få fler barn. Ja, Det avslöjar hon i radioprogrammet så. Det är när radiolegendaren Gert Fylking gästar studion som han frågar Laila om hon kan tänka sig fler barn. Bagge svarar då att äggstockarna kanske inte klarar av en till graviditet. Men samtidigt säger tv-profilen att hon möjligtvis inte är klar med barnafödandet mentalt. Det är trots oron för att kroppen kan ha en egen vilja. Laila Bagge har två barn sedan tidigare förhållanden och idag är hon tillsammans med Korosh Kananian.